Hej, Niklas Häcksjö heter jag. Jobbar på SOK som träningsrådgivare. Här på tennislägret så är jag för att ha hand om fysen och hjälpa spelarna med uppvärmning, fysträning, rörlighetsträning och så vidare. Det ser bra ut. Härligt gäng. Det är fina ungdomar. Så det är väldigt lätt jobbat och roligt. Och nu tar ni en boll till igen, så ni har en boll var. Och tränade för sin ålder, tycker du? De är bra tränade, men givetvis jag söker mer. Så jag tycker att det finns förbättringspotential, absolut. Men det ska också göras en sak i taget och ta det lite lugnt och fint. Vi kör lite fys med Niklas. Ja, han är väldigt bra. Vi har våra egna program och så följer vi hans också. Så att, ja, det är bra. Det är bra. Roligt också är det väl. Nej. Och jobbigt. Ja, ja. Kör du mycket fys annars? Ja. Det är tufft, men ja, jag kör väl ganska mycket fys också. Så det är mycket praktisk handpåläggning från din sida. Är det teori också eller? Ja, det är svårt att inte väva in lite teorier om praktiska passen, men inte några specifika liksom, lektionspass, utan vi pratar mest när vi gör. Det här är fjärde året tror jag, som du är med här, kanske till och med femte, som du är med i Svenska Tennisförbundets läger. Hur är det att jobba med tennisspelare jämfört med andra? Ja, det är kul. Alla idrotter har sin kultur och tennisen har sin såklart, men en bra kultur. Jag tycker att det funkar bra och ja, men det är roligt. Det är roligt. Jag tycker det är utmanande och spännande. Vad är speciellt viktigt att träna för tennisspelare? Oj, allmän fysik. Jag tänker att de här spelarna ska klara av att vara många timmar på banan och det första som är viktigt är att ha en fysik som gör att man tål all träning som man ska göra på planen. Så att det är otroligt mycket grundfysik som jag vurmar väldigt mycket för. Se till att få till en ordentlig uppvärmning, lägga in lite styrka i uppvärmningen. Se till att ha en nedvarvning, lite rörlighetsträning efter passet och verkligen få till en bra helhet. Då kommer man långt.